säger ni är folkvalda och ingen ska klandra. Dikterar att vi ökar konkurrensen. Tills vi sen inte har någon plats åt andra och varandra. Om du inte duger har du missat chansen. Men man kan inte gräva sig ur en grop, och det går inte skära bort ett sår. Och ni kan inte fortsätta skylla på sossarna när jag har suttit där i 8 år. Särskilda behov. Kommunala skolor tvingas fylla kvoten. Och de som saknar utbildning blir de som sätts på prov när skolväsendet sågas ner till roten. Men man kan inte gräva sig ur en grop, och det går inte skära bort ett sår. Och ni kan inte fortsätta skylla på sossarna när ni har suttit där i 8 år. I vården fungerar mest ingenting. Ett omöjligt jobb för att stöka och spring. En arbetsmiljö som är kall och hård, där gamla och sjuka blir utan vård. Och de som besvarar de glömdas bön får då jobba över helt utan lön. En avvecklad välfärd och det för att de rika har sluppit betala skatt. Men man kan inte gräva sig ur en grop, och det går inte skära bort ett sår. Och ni kan inte fortsätta skylla på sossarna när ni har suttit där i 8 år. Nej, det blir ingen välfärd om ingen ger. Och det blir ingen sommar utan vår. Och det är dags att erkänna era misstag nu, när ni har suttit där i 8 år.